Så här ser den lilla salladsorten Little Gem ut. Och som du ser är det väldigt små huvuden. Så det gäller att odla många. För den är också försvinnande god och det går åt många huvuden till en måltid. Det här är en alltigenom perfekt sallad tycker jag. Den är, förutom att vara lättodlad, krispig och fin i konsistensen. Söt men syrlig, vattnig men smakrik. Och så nästan det viktigaste, den är snygg. Nu på sommaren skördar jag hela huvudet. Om det står kvar länge i landet när det är väldigt varmt ute så blir plantan så här avlång och sätter en blomstängel. Då är bladen inte lika goda. Och Little Gem växer lika fint på hösten som under vår och sommar. Så glöm inte att fortsätta så.